Priser från Johan Kemi delar vi ut till Nordby, som är så glad. Ska vi vända oss uppåt kameran, tror du? Gratulerar! Tusen tack. Känns det bra? Ja. Är du vän? Går det bra? Ja, absolut. Vad har du för känsla just nu? Det går inte att beskriva. Det är mycket som snurrar runt. Ja. Vad ska man säga om hästen då? Ja. Jag vet inte, han är bra. Det kan man säga. Ja, jag tycker det. Hade du väntat att han skulle vara så bra redan idag? Nej, absolut inte. Vi hade lite dåliga förberedelser. Jag och Merete Larsson, vi kör ihop lite och samarbetar lite. Och vi tyckte vi körde lite för sakta i sista jobbet. Så vi var lite irriterade på varandra, bägge två. Men så jag hade tänkt att bara köra där bak i kön, men han öppnade så snabbt och ville bara iväg. Så det var inget annat att göra än att köra fram. Så kanske det var så bra att det gick ganska långsamt första varvet. Och du säger att han har lite problem och tränar så fort, så att säga. Ja, precis. Varför den här långa vilan? Har det varit något trubbel med hästen annars? Nej, han sista gången han startade i fjol på Färjestad så var han inte i ordning, men blev femma ändå. Jag fick sitta och hålla hästen hela vägen. Och jag kände att det var inte allt som det stämde. Och han fick lite behandling och vila. Och jag tar vara på min egen häst, för jag tycker han är bra och vill gärna ha en häst framöver. Och vill inte starta på dåliga banor och hårda banor. Han är ju ganska stor och klumpig. Så. Tror du han kan få ett lika fint år som han hade i fjol? Ja, jag har gått och sagt till mig själv att det är faktiskt den bästa hästen jag har haft själv i min egen träning. Och jag kunde inte drömma om att han ska få ett sånt år igen. Det måtte bli ett dåligt år, har jag sagt till mig själv. Men det ser ut att bli bättre än så, då? Ja, det gick bra idag i alla fall. Stort grattis. Får du med alla priser? Ja, tack. Vet du vad du får göra nu? Seger det för lera. Helt rätt. Grattis! Tack.